är någonstans. Det är alltså träden markerad på kartan och där hittar ni er namnskylt. Och sen när vi har hittat oss själva så ska vi gå vidare ut och söka oss fram här i livet med en stig som vi ska gå, en rödmarkerad stig. Men vi ska också uppleva vad vi finner ut efter den stigen. Vi ska försöka komma i kontakt med jorden, med träden, med fåglarna, med livet och med vattnet. Det är alltså dagens övning. Efter vi planterat asken på Hötorget reste 70 personer från 12 nationer till Hänsbacka i norra Bohuslän. Vi var lika många vuxna som barn och ungdomar. Vi vuxna var forskare, miljöexperter, artister, lärare och andra som ville vara med och arbeta vidare på det som barnen och ungdomarna förmedlat från konserthusscenen. And if we are able to build resistant and lifelong bridges between science and heart or science and art. Och om vi också kan vara tillräckligt starka för att kunna bygga dessa broar mellan vetenskap och hjärta och mellan vetenskap och konst. Then we can help people like Marlene and many others to influence decision making in the relation between man and his environment. Mötas över så många gränser är inte lätt. Vi har alla våra olika roller där vi känner oss trygga. Forskare möter forskare. Experter möter andra experter. Teatermänniskor umgås med teatermänniskor, lärare med lärare. Alla har sina konferenser och seminarier och barnen, ungdomarna har sina mötesplatser. Det var utgångspunkten då vi planerade för seminariet i Hänsbacka. Under den veckan var det många vanor och etablerade mötesmönster som skulle brytas ner för att ge plats åt det oprövade och nya. Vi var alla eniga om att barnens och ungdomarnas framtidsfrågor är så viktiga att inte bara ett departement eller expertgrupp kan ta hand om dem. Vi enades också om att framtidsmötena måste fortsätta och kan inte bli projekt i vanlig mening utan ett sätt att leva och ständigt lära sig av för att successivt vidga begreppet kunskap. Take care of that, my dear. Oh, it's going to lost. Get lost. It's something very important. When we built these little bark boats and sailed them down these 25 meters of a little brook. In doing this, we've done everything that has happened at a big conference. We have sat together in coats and ties around a table. We have elected our chairman. We have presented papers. And we have discussed these papers. And we have passed resolutions. And all these things we have done far more successfully than at any Hilton anywhere in the world. And the resolutions that we have made, though unspoken, will be far more effektiv in the long run. Låt visorna tala för dig. Vill du älska min vän, gör det nu. För nu är tiden för kärlek inne. Och den som ska älska är du. Imorgon är kanske för sent min vän. Så synd om den längtan som aldrig har vågat. Så tala inte om kärleken. Låt kärleken tala, min vän. Vill du leva ditt liv, gör det nu. För nu är tiden då ditt liv ska levas. Och den som ska leva är du. Imorgon är kanske för sent, min vän. Vem bryr sig då om vad du drömde och ville? Så vänta inte på någonting sen. Det är nu du ska leva, min vän. Thank you. Take it, grandma's gonna take it.
Bergviksskolan i Luleå bygger man bit för bit ett globträd i ljushallen. I grenarna finns guldlöv. Varje årskurs som börjar skolan får sitt eget löv där de ristar in sina namn. Det var där på Bergviksskolan som man planerade för nästa framtidsmöte som blev ett freds- och framtidsmöte. Där barn och ungdomar från olika kommuner i Norrbotten och hela Nordkalotten deltog. Vi vill gärna att du visar den här boken och läser upp den för dina kamrater i regeringen. Så hemliga längtan säger att jag ska gå, som min innersta hemliga längtan.